Då är du valt. Välkommen igen här till intervjuserien med Holger Nilsson från Vetlanda. Och jag ska faktiskt sätta fram ditt namn här så alla ser att det är du, Holger Nilsson. Ja, då är det bekräftat. Då är det bekräftat med gula bokstäver och jag heter Christer Åberg. Jag som driver bloggsajten APG29.nu och det är Studio APG29 detta. Från mitt vardagsrum här i Äng. Och det kan man ju inte tro att det är från vardagsrummet när man ser den här otroliga bakgrunden. som inte Holger ser eller jag ser för den grön duk här, men det är fantastiskt man kan göra med datorns hjälp. Tyckte den passade väldigt bra för vi ska ju tala om tidens tecken. Perfekt. Och allt det här. Och då är det ju det här med tiden, ja. Har du det. Och den yttersta tiden, den kommer att bli dramatisk, det är illustrerat genom de här blixterna. Och det är inget överord att säga att den blir dramatisk. Ja. För vad Jesus säger är... Det ska vi ta precis efter vignetten. där har vi den här. Det är ett bibelord du ville säga. Vi kom in direkt här nu hur vi ville. Vi bara sparkade igång direkt och blev så då eldiga. Mig, ja, för att hålla ut spänningen lite här. Och jag letade under tiden som vignetten drog fram här rätt på det bibelordet jag ville ha tag i. För jag sa att den yttersta tiden kommer verkligen bli dramatisk. Och jag sa att det inte var något understatement som det heter, utan det är verkligen verkligheten. Ty så här säger Jesus, det är inte jag utan Jesus, och det är hans ord som vi ska böja oss inför oavsett om vi tycker om det eller inte. Vad som kommer att hända, så kommer det att hända. Och då säger Jesus så här med tanke på det som ligger i närtid: ty då ska det bli en så stor nöd att något liknande inte förekommit sedan världens begynnelse och aldrig mer ska förekomma. Och det är Matteus 24 och 21. Det har aldrig varit en sådan nöd och kommer heller aldrig att bli det efteråt. Och det är detta som jag menar måste vi nu gå ut och varna människor för. Det är mycket nöd i världen idag, men det går inte att jämföra med den nöden som kommer. Och därför så har vi ett frälsningsbudskap att sök Herren, för alltså denna nöd kommer innebära katastrofer och inte minst död för miljontals människor. Ja, miljarder faktiskt, miljarder. Och då så är det frågan, hur har jag det inför denna nöd och inför evigheten? Och då är det frågan, hur har jag det med Jesus? Det är det som avgör det, evigheten, hur vi har det med Jesus. Har du inte din sak klar med Jesus nu, så kanske du inte har det när det här inträffar. Så se till att du får din sak klar med Jesus i så fall. Han står där och väntar på dig just nu när du ser det här programmet. Jag har en fråga, för det är väl detta som vi egentligen kallar för den stora vedermödan. Du inne på. Ja, precis. Ja, absolut. Den stora vedermödan. Ja, det är inte bara vedermöda. Nej, nej. För vedermöda, kan man säga det, att det har förekommit i alla tider? Ja, det har ju varit mycket elände alltså. Men då är det den stora vedermödan. Och här behöver vi ju... Ja,
Vi behöver vara väckelseevangelister, varenda kristen. Vi behöver kunna detta på våra fem fingrar. Vi måste ha den eskatologiska undervisningen som ett huvudspår också i våra församlingar. Så att det inte bara handlar om, ja men visst, jag tror att Jesus ska komma tillbaka, punkt slut. Utan det finns så mycket kring det här som ligger väckelse i. För alltså den versen jag läste med den tanken på den nöden, varenda människa skulle fly till Jesus om den kunde omfatta hur stor den är egentligen. Det här har jag ju en hel del frågor om faktiskt, och folk har ju också frågor om det här, och våra tittare har säkert frågor om det här också. Den stora vedermödan, när ska den inträffa? Ja, den ska ju inträffa i det definitiva slutskeendet i församlingens tidsålder, som är 2000 år ungefär. Ja, då, ungefär. Ja. Och ja, sedan Jesus levde är det 2000 år. Och då kommer det att inträffa, den här perioden som är beskriven i Uppenbarelseboken. Ifrån det sjätte till det nittonde kapitlet faktiskt. Så många kapitel använder Bibeln för att ytterligare gestalta och beskriva den stora vedermödan. Och det säger ju oss dels att det här är en unik tid, så som Jesus har sagt att det är en unik tid. Och därför så ger Bibeln så oerhört mycket utrymme för att den är så speciell den här tiden. Och så ger inblick i vad det innebär. Och det är därför många knappt vågar läsa Uppenbarelseboken och inte predika över den. Kommer församlingen vara med? Det tror jag inte. När lämnar församlingen jorden då? Eller kommer det ske innan vedermödan? Kommer det ske innan antikrist framträdande? Ja, här är... Det är svåra frågor, jag vet. Det är svåra frågor, men jag tycker det finns svar. Och det finns en del olika uppfattningar om det här. Det måste vi vara införstådda med. Och vi måste också ha respekt för det. Och det finns de som tror han kommer före vedermödan. Då kallas det för pre-tribulation, alltså ett engelskt uttryck. Vi har inget annat, de brukar kalla det för pre-trib, brukar man säga, ja, då, om man tror på det. Men tror man att församlingen ska gå igenom hela vedermödan, då är det post-tribulation. Och då är det helt andra utgångspunkter. Och skulle man här då tro att församlingen går igenom hela vedermödan, det måste jag säga, att då, om man tror det, förkunnar det, då måste man just lyfta fram bibelordet här. Och ha inget hoppets budskap till dem som lyssnar. För då är det detsamma som att säga, vi kommer att gå igenom den stora nöden som aldrig har varit värre i hela världshistorien. Det här kommer vi att få uppleva. Vi kommer inte att bli skonade, vi kommer att dö, det kan man säga. Ni kommer att få lida oerhört. Men det hör jag ingen post-tribulation förkunna det. Jag har aldrig hört det. Nej. Och därför har jag sagt att har du post-tribulation, så dra konsekvensen av det. Predika all den vedermöda som är beskriven i Uppenbarelseboken i dessa kapitel. Och håll fram detta för församlingen, att ni ska veta att här går vi under, här går vi den mörkaste tiden till mötes. Och det är inget glatt budskap, då har jag ett bättre budskap. Och det är att Herren ska förlossa sitt folk. För han säger också Jesus så här, det är nöd redan, säger vi. Det vet vi. Ja. Men det ska vi inte vara förvånade över. För Jesus har talat om detta. Och det är dels då i Matteus 24, Markus 13 och Lukas 21 som det här talet återkommer. Men när Jesus då säger att det börjar vara väldigt dramatiskt och tillspetsat som det är nu, om man talar om tredje världskriget.
Men när detta börjar ske, räta ja, på det, ja. Ja. Lyft upp över huvuden, till då närmar sig er förlossning. Alltså när det börjar ske, när det närmar sig, inte när skulle vi gå igenom hela vidermedan, så skulle ju Jesus sagt så här att vid slutet då ska ni lyfta upp era huvuden. Men här säger han början. Det är pre-tribulation. Det, ja. Det har jag inte faktiskt tänkt på, kanske inte du heller. Men pre är före, post är passerat och förbi. Det är då då ska vi lyfta upp våra huvuden, står det. Vi ska alltså inte vara bundna till jord och värld. Vi ska skåda mot himlen. Jesus, kom och hämta oss. Ty då närmar sig er förlossning, står det här. Mm. Ja, och det är uppryckandet när vi förlossas ifrån den här jorden. Förlossning här är något positivt ifrån vedermödan. Vi förlöses ifrån den. Ja, det är ett glatt budskap. Det är ett väckelsebudskap. Däremot, om man skulle då vidhålla att vi ska gå igenom hela vedermödan, då har man en massa bibelverser och försöka förklara. Hur ska man då kunna Jesus kunna lyfta upp de som lever vid den tidpunkten? För Paulus säger, det kommer jag att tänka på nu, vi som då ännu lever och har lämnats kvar alltså till Jesu återkomst, alltså det finns alltså de som lever. Men skulle man då passera igenom hela vedermödan, så finns det förmodligen knappast några kristna som lever. Varför? Får jag komma med några argument? Du kan ta dem alldeles strax, om du kommer ihåg dem. Ska vi ta vignetten här, sen fortsätter vi det otroligt intressanta ämnet. Sen har jag också en väldigt speciell fråga här. Här kommer vignetten. Strax kommer den, den kommer här. Då är du tillbaka här, och jag avbröt dig precis, du var mitt inne i något fantastiskt här, och det är otroligt spännande. Jag är jätteglad vad du förmedlar. Får fortsätta här. Ja, jag är jätteglad att du avbröt mig, för det gjorde att under vignettens framtoning här så hann jag då leta rätt på dessa bibelställen, för det är flera bibelställen. Jag hann hitta två här och tror att jag under tiden jag talar hinner hitta de andra. Ja, varför jag då sa att finns det då några levande kristna kvar om man går igenom hela vedermödan och ska alltså då överleva den, vilket man inte kommer att göra. För alltså är det något som präglar vedermödan, så är det död. Det är också det som beskrivs här i Uppenbarelseboken, det sjätte kapitlet och den åttonde versen. Då såg Johannes så här, och jag såg och se en blekgul häst, och han som satt på den hette döden, och helvetet följde efter honom. Och dem gavs makt över en fjärdedel av jorden, makt att döda med svärd, svält och med pest och genom jordens vilda djur. En fjärdedel dör utav världens befolkning. Det är ju drygt 7 miljarder, vill jag minnas, nu i världen, tror jag. Närmar sig 8. Jag tror det. Ja. Vi säger, bara för att jämna till det, för det är över 7 om jag kommer ihåg rätt. Vi säger 8 då, en fjärdedel. Då dör alltså 2 miljarder människor. Det är 2 000 miljarder. De kommer att dödas med svärd,
Mm. Alltså det är krig, svält, hungersnöd följer spåren, med pest följer spåren av krig. Och jorden, genom jordens vilda djur står det här, och det, vad det betyder, det tror jag är att människorna blir som besatta, alltså mer djuriska här under. För det är antikrist, och den som öppnar sig för antikrist ande får också bli intagen utav demoner, vilda människor. En fjärdedel kommer att dö här. Mm. Och då så finns det bara här en möjlighet att man tillhör de tre fjärdedelarna som överlever detta. Ja. Okay. Skulle man då göra det, så flyttar man fram, och detta är inledningen. I det första kapitlet i Uppenbarelseboken 6, som jag sa, var inledningen utav den vedermödas period 6-19. Men flyttar man då fram till det 19 kapitlet här, så står det här i den 15 versen: då släpptes de fyra änglarna lösa, det som för den timman, den dagen, den månaden och det året stod rustade för att döda en tredjedel av människorna. Okej. Okay. Ja. Då så är det ju reducerat här, det blir lite matematik. Om vi räknar med 8 och 2 miljarder dog, då är det 6 miljoner kvar. Miljarder. Och då dör, ja, miljarder. Tack för att du påminner mig om det. För då är det en tredjedel utav de 6. Då är det ytterligare 2 miljarder. Man, ja, ja. Då är vi plötsligt nere i halva jordens befolkning. Mm. Så då så måste man i så fall överleva också den här tidpunkten där jordens befolkning är reducerad till hälften. Då är det ju frågan om man tillhör, då är det en 50% chans, alltså då halva jordens befolkning vid den här tidpunkten, i det 9 kapitlet redan har dött. Ja. Är man då kristen och har lyckats överleva detta, då har antikrist trätt fram, och han ger anspråk på att få tillbedjan. Och det som då inte tillbeder honom, Uppenbarelseboken, det 13 kapitlet och 15 versen, här så står det: och det fick makt att ge livsande åt vildjursbild, så att bilden till och med kunde döda och låta döda alla dem som inte tillbar vildjurets bild. Att gör man det, då har man sålt sin själ till antikrist, inte överlämnat sig till Jesus. Och det är ju ingen kristen bekännare som vill göra. Alltså så blir konsekvensen utav det att man kommer att dödas här. Då alla levande kristna som vill hålla fast vid tron kommer att dödas. Ja. Och om man då skulle mot all förmodan kunna överleva det här, så har han infört ett system som är beskrivet i nästa vers. Då är vi i den 16 versen i Uppenbarelseboken, det 13 kapitlet. Och där står det så här: och det tvingar alla, små och stora, rika och fattiga, fria och slavar, att ta emot ett märke på höger handen eller pannan, så att ingen kan köpa eller sälja utan den som har märket, vildjurets namn eller dess namns tal, står det här. Ja, då införs ett system för att visa sin lojalitet. Man får ett märke, står det, på handen eller pannan. Och det finns redan idag sådana system hur man kan handla med till exempel chip och så här, bara läsa av. Och om man inte tar det, då får man varken köpa eller sälja. Då är det inte lätt att leva om man inte kan köpa någon mat. Då dör man. Ja. Man svälter ihjäl. Och då har man lyckats här, så att säga, hålla sin tro hemlig och på något sätt komma undan. Ja. Så kan man inte komma undan att få mat och så vidare. Då så dödas också den sista delen utav det så kallade troende. Det var oerhört intressant när du lyfte fram på det sättet. Det måste jag säga. Hör du, detta är vad bibelordet säger. Och det är inte bara intressant, utan det är det yttersta allvar som faktiskt vi talar om. Och jag menar att då säga att vi går igenom vedermödan och vi får
överleva, eller ja, inte överleva, det är fel ord. Vi får genomlida. Mm. Vi kommer att dö i vedermödan innan Jesus kommer tillbaka. Det är post-tribulations budskap. Och det är inget hoppets budskap. Men i Bibeln så står det ju faktiskt att det här är ett glatt budskap med att Jesus kommer. Ja. Och med mer bakgrund som vi har så blir det ett ännu mer hoppets budskap och ett glädjebudskap att slippa undan denna fasansfulla tid som alltså Bibeln har beskrivit. Det är det budskapet som vi måste ha ut. Och det är det som vi får ut i det här programmet. Det är det som jag för ut genom den här tidningen. Och har du inte den så kan du gå in på www.flammor.com. Och du kan få en kort prenumeration till årets slut från nummer 2. Här för 45 kronor, annars är en årsprenumeration 60 kronor bara. Och då skickar du in, sätter in den på vårt plusgiro 87 34 76-6. Men du hittar det ju också då på www.flammor.com. Adressen och uppgifterna här. Och då kan du läsa och uppdatera dig på det profetiska ordet. Mm. Och det är det jag menar. Och många som har insett allvaret, det här med vedermödan, de ger gåvor och prenumerationer på den här tidningen. Till troende vänner exempelvis, som aldrig eller sällan får någon undervisning om det. Eller får höra det i sina församlingar, så får de det genom den här tidningen. Och det här kan väcka och bereda marken för ett andligt uppvaknande och även icke-troende. Så vill du ge gåvor och prenumerationer och höra av det till mig då, så kan du, och det är en reducerad avgift för att göra det. Mm. Och på det här sättet får vi ut ett budskap. Och det får vi ut här i APG 29 just nu i den här programserien. Mm. Det är tredje programmet och det börjar snart gå mot sitt slut här. Och det blir ett fjärde med. Gör det det? Ja, du är chef här på det här programserien. Jag har en del frågor. Ja, det är bra, det är bra. Men alltså det här. Mm. Och jag vill säga till dig som har lyssnat. Ställ dig i ledet tillsammans med Christer och mig och många andra vakna kristna. Att föra ut budskapet. Tipsa dem om APG 29. Mm. Skicka över de här länkarna till de här programmen. Ja. Beställ tidningen och gör allt vad du den kan. Den här tidningen, den är inte liten va? Du har ganska många prenumeranter. Ja, det har under de senaste åren legat på 8000 och lite över där. Jag tycker det är mycket. Ja, det får vi vara tacksamma för, men inte nöjda. Nej. Nej, för det får man aldrig bli. För vi skulle vilja att den här skulle gå ut till varje kristet hem i Sverige. Det är målsättningen. För då skulle man ha en profetisk vaksamhet inför den yttersta tiden. Så prenumerera gärna till dina församlingsvänner hemmen där. Du kan höra av dig till mig och jag kan kolla i listorna också om de har prenumerationer. Hur många gånger kommer den ut? Fyra nummer per år. Så att du har tid att läsa tidningen. Du har råd att prenumerera på den. Så att... det finns inte egentligen några argument för varför man inte skulle ha den. Och ännu mer med tanke på hur lite det här förkunnas. Ja. Så är det ett redskap. Och vi skickar den dessutom. Förutom över alla då dessa prenumeranter och gåvoprenumeranter har vi ungefär drygt 2000. Alltså det inklusive dessa ungefär 8000 okay. Ja. Mm. Så ger du gåvoprenumerationer så... är du i gott sällskap tillsammans med flera tusen andra som kommer att få tidningen därför att du har prenumererat på den tillgång. Och dessutom så sänder vi den till lite drygt 1500 frikyrkor i det här landet. Där skickar vi tidningen gratis. Och jag hoppas att din pastor läser den och att den finns i församlingen. Och helst också är utlagd då också på bokbordet i församlingen. Så att folk, församlingsmedlemmar kan låna hem den och läsa den och sprida den. Så att så fungerar vi med flammor. Och du är också med här på ett hörn och redigerar och hjälper oss med hemsidan. Ja. Och det vill jag passa på här inför kameran. Att tacka dig för att du har hjälpt oss med hemsidan och gjort den så fin. Och sedan har du ditt suveräna redskap APG 29 med ett par hundratusen
visningar varje dygn faktiskt. Så jag passar på innan vi har slutat programmet. Jättebra. Tack. Jag vad var jag skulle säga? Folk som köper tidning och betalar det otroligt billiga priset. Pengarna går till något speciellt, va? Ja, alltså vi, det går ju till tryckkostnader, det går till postkostnader, för det kostar en hel del faktiskt att skicka ut med posten. Ja. Och sedan så bekostas det de här drygt 1500 som vi ger bort, och så skickar vi till politiker, riksdagsmän, media och så vidare. Så att pengar går åt dit, men sedan trots detta så kan det bli ett överskott, därför att alla jobbar ideellt. Ingen får ut sin lön på grund av Flammos inbetalningar här. Så att det vill jag också säga här, så att det är inte oss du gynnar, utan du gynnar evangeliet. Och dessutom har vi fått genom Guds nåd ett överskott som vi skickar till Tanzania, kyrkbyggen, där en av styrelsemedlemmarna har varit missionär. Och han får foto på när man har lyckats bygga upp och bränna tegel och har kvar takläggningen, takstolar och plåten och transporterna för detta. Så skickar de en kalkyl på hur mycket det kostar. Och då så skickar vi ut medel, och sedan får vi tillbaka ett foto när kyrkan är färdigbyggd. Så hur du än gör, om du prenumererar, om du skickar en gåva till Flammor, så vill vi förvalta det utan några som helst omkostnader till både inrikes väckelseförkunnelse och mission i Afrika. Det är fantastiskt. Jag tackar dig så jättemycket för den här gången, och vi kommer återvända i ett fjärde avsnitt, och då kommer vi tala om faktiskt, jag kommer ställa en fråga här till Holger Nilsson som man ska svara då. Vem kommer vara med i vedermödan, eller vad är vedermödan, vem är det till för? Det är väldigt, nu får du någonting att fundera på här. Tack för att du har lyssnat, välkommen till fjärde avsnittet. Och jag heter Christer Åberg, och detta är Holger Nilsson. Och på återseende.